Nej, det skulle du säga. Ja, det skulle jag säga. Ja, annars. Men hallå, hallå! Nils och Bianca här. Vi är här idag för att dela med oss lite och inspirera er där hemma just i de här omständiga tiderna. Ja, så vi kommer köra en liten solo-jazz-slinga. Vi brukar använda den som uppvärmning eller vi lägger till den i vår lindyhopp. Så vi hoppas att ni kommer gilla det. Vi börjar på ett. Vi kommer ha vår vänster som korsar framför höger och sen vår höger som korsar framför vänster. Och det kommer hända på en, två. Så det kommer se ut så här. 5, 6, 7 och en, två. 5, 6, 7 och korsa, korsa. Snyggt. En gång till. 5, 6, 7 och så fram. Så ni kan gå fram lite grann. Så efter det här, vi kommer ha ett litet trippelsteg. Yes. Vi kommer sätta ut vår vänster och gå mot vänster. Yes. Så vi kommer ha trippelsteg. En gång till. Vi är här. Vi kommer ha trippelsteg. Från början. 5, 6, 7. Och så en, två, trippel steg. 5, 6, 7. Och så korsa, korsa, trippel steg. Den här trippel steg kommer vara på 3 och 4. Yes. 5, 6, 7. Och så en, två, tre och 4. Rytmen här efter är viktigt att vi lär oss så att vi får ett grepp om hur steget bör utföras. Så vi har ett um, a, wum, i, a, boom, a, boom, i, a. Wumpa. 20 da, ooh, ah, ooh, e, ah. Repetera med oss. Woopa, 20 da, ooh, ah, ooh, e, ah. Yes. Så om vi gör det, det kommer se ut så här. 5, 6, 7, och woopa, 20 da, ooh, ah, ooh, e, ah. Härifrån, vi har gjort trippelsteg. Trippelsteg. Vi kommer sätta vår höger bakom oss. A, o, i, a. Så det kommer vara en liten steg, hopp, steg, hopp, steg. Men rytmen är alltså om, a, om, i, a. Så vi testar väldigt långsamt. Vi har gjort vår trippelsteg. 5, 6, 7 och så om, a, om, i, a. Vi kommer köra från början, vi kommer räkna in det. 5, 6, 7 och så 1, 2, 3 och 4. 5, 6, 7 och 8. Jajamän! Den här steget kommer vi repetera för 3 åttor. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7 och igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Men på fjärde åtta, då har vi en liten variant som ett avslut på vår lilla slinga. Jajamän, och det ser ut så här. Så här. Så vi har alltså en, två, precis som innan. Därefter har vi en slide, så vi har där. Vi har en ball change, en till slide, boom, ball change. Okej, så korsa, korsa, precis som innan. Så vi kommer ha korsa, korsa. Vi kommer slida mot vänster, slide. Vi kommer ha höger, vänster. Ja, ja. Vi kommer slida mot höger. Ja. Och vi kommer ha vänster, höger. Ja, ja. Och vill ni så kan ni börja om igen med en korsa, korsa, trippesteg. Oka, oka, ja. Ja, så hela paketet. Hela paketet. Ja, samma slinga, 3 åttor, 4 åtta, då har vi vår lilla avslut. Break, ja. Yes. Så vi kommer ha 5, 6. 7 och 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8, 2, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8, 3, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8, 4, 2,
efter vi börjar känna oss bekväma med de här stegen kan vi alltså börja styla till dem. Så allt ifrån att vi gör trippelstegen lite lägre, så vi har efter korset, så har vi efter steg. Därefter har vi våra små hoppsteg kan man säga, vilket vi även kan rotera i för att göra det lite svårare, men också styla det. Så ett steg. Eller så går vi upp på korsa. Varför inte? Runt. Oh, yeah. Upp i där. Upp i där.